Hej och välkomna till en lokal som heter Identitets. Och där brukar vi ha olika utställningar, lite kontorsplats. Det här är Katarina Marianne som har sin utställning. Men vi förväntar oss någonting helt annorlunda under kulturnatten. Just det. Och under kulturnatten kommer du att visa en del av vår favoritföreställning just nu. Det är Mileva Marić Einstein. Tänk att det är en berättelse om en världens kanske mest kända eller mest framgångsrika vetenskapskvinna som kommer från Balkan och som har ihop med Einstein gjort alla teorier han skapade om skakade vetenskapsvärlden. En del av den föreställning som vi gärna går runt och turnerar med den kommer ni att se nu. Den spelar jag ihop med Emil Hermansson Jankovic, skådespelare. Mitt namn är Jelena Mila som är konstnärlig ledare till hela det här rummet och all verksamhet som vi har här. Förutom föreställningen som ni kommer att se en liten snutt av den, ni kommer att se även utställning som vi kommer att visa den 18 april just för att skapa ett fint rum för oss. Det är av konstnärinna Ljudmila Kristeseva som kommer att dra en fashionrunda med sin konst och vår föreställning egentligen har speciella kostymer skapade just för den föreställningen som på något sätt binder ihop tiden då. Nu pratar vi 1900-talet eller början på 1900-talet, 1800, slutet på 1800-talet som har skapats av Dragan Ognjenovic. Och film, teater, konst ihop. Fashion, konst, teater. Och en sak till. Vi kommer att snart sätta igång med film om Mileva Marić Einstein. För att vi tycker att det är viktigt att den historia träder fram. På så sätt ses snart, inte i det virtuella världen uteslutande, utan snarare att vi ses här i lokalen med att se utställningar och föreställningen som vi kommer att ha här ihop med olika kulturkvällar, bokpresentationer, filmpresentationer, festivaler, mötesställen och så vidare. På så sätt njut i den lilla klipp från föreställningen. Jag är din kärlek. Tusen kyssar och en särskild säll skickar dig din alldeles. Fortfarande bestämt att avsluta mina studier vid Polytekniko hos professor Weber. Professor Weber tyckte inte om Albert. Albert var mer visionär än praktiker. Professor Weber var föreläst i praktiskt experiment för precis som hela Polyteknikum och han visste om vårt gemensamma examination, vårt gemensamma arbete. Ingen bra förutsättning för att avsluta examinationen. Jag valde ett ämne som kommer att duga både för att avsluta studier vid Polytekniken men också att fortsätta vidare med doktors avhandling. 27 juli 1901 gjorde mitt andra försök. Här Mileva Marić. Fräulein Mileva Marić. Entschuldigung bitte, Fräulein Mileva Marić. Jag stod framför mina professorer enbart män som tittade på mig som utomjording. Helt förtvivlade över tanken att en kvinna stod framför dem med examination i fysik i handen. Det duger med en doktor i familjen.
färdig att kommenteras. Jag fick betyg 4. Som var tillräckligt hög att klara polyteknikum, men för lågt för att gå vidare till doktorsavhandling och göra och disputera vid Zürichs universitet. Professor Weber däremot uppskattade mycket mina praktiska förmågor och erbjöd mig assistentplats vid polyteknikum. Men Albert å andra sidan, han fick avslag på sin jobbansökan vid polyteknikum, så jag var tvungen att tacka nej till tjänsten. Och han visste att det var på grund av Albert. En sådan naiv roll klär inte er intelligens. Verkligen inte. När denna intelligensen är begåvad, självständig, förälskad, havande kvinna. Jag återvänder till mina föräldrar i Kach. Ensam, utan diplom och, jo, med diplom fast utan möjlighet att fortsätta vidare studier, och gravid. Januari 1902 föddes vår dotter, Lisereel. I hemlighet. Om min graviditet visste ingen, inte än min goda väninna Helena, som var både nygift och gravid. Förlossningen var jobbig och hemlig, men det svårare var att Albert var inte vid min sida. Han var i Zürich och jag var i Novi Sad. Och att vi inte glömmer bort att här i den här lokalen bor även Justin Teaterproduktion, som ansvarar för nya teaterproduktioner, och Mamma Produktion, som skapar nya filmer. Vi båda ansvarar för Balken New Film Festival, som är faktiskt en årlig event som finns i Sverige och i Norden sista 10 år.